den här moderna F-on som vi åker i här nu, den har ju fått en helt sagolik styrning här, den elektriska styrningen vid lågfarter liksom, när man backar och rangerar och grejer det bara med fingern och vevar lite grann så skjuter det sig självt. Och sen har vi ju även då i-shiften i moderna växellådan. Axeln mår väldigt bra nu när hon släpper att dra i spaken. Och det har ju blivit mycket, mycket lättare för oss som chaufför idag.